mina damer och herrar. Berättelsen om lilla röda glassclownen och den elaka hårfören. Det var en gång ett stort glassland. Där bodde det en liten glassclown som älskade sin glassclowns farfar, som bodde i ett högt, högt torn som var lika högt som ett torn i Dubai. Farfar hade blivit sjuk, eller snarare hade blivit lite varm, så han kunde inte göra sina vanliga strutar. När han var ung kunde han göra strutar och glassbilar och mjölkglass. Men nu var han gammal och skruttig och alldeles varm, så han var alldeles lerlös och mjuk. Så lilla röda glassclownen fick uppdrag av sin mamma att gå dit med ett stort kylskåp och att kyla ner farfar igen. Så lilla röda glassclownen gick ut med kylskåpet i famnen. Genom kullar av mjukglass, genom skogar av glassbilar och fick till och med simma genom en sjö av chokladsås. När lilla röda glassclownen kom där så kunde man höra att den elaka hårfönen var på väg. När hårfönen kom upp till lilla röda glassclownen sa han: var du på väg? Och lilla röda glassclownen berättade: jag ska till farfar som är sjuk i våffeltornet. Så hårfönen: vet du vad farfar gillar? Vet du vad de gillar? De gillar strössel. Och så pekade han mot glasskiosken där han strössel. Och lilla röda glasskiosken sprang bort i glasskiosken och började välja strössel. Och då finns det ju en sång som ni är med på. Oh.
följde det mystiska mekaniska hjärtljudet. Och genom dörren kunde höra ett hjärtslag som inte alls lät mänskligt utan lät mekaniskt, elektriskt, som från en hårfön. Hon misstänkte att skurken, hårfönen, hade brutit sig in och gjort all den här oredan. Så ur sin läkarväska så plockade hon upp medicin i form av strössel. Hon vet, alla gillar strössel, eller hur? Och så la hon ut ett spår. Och i slutet av spåret så tog hon fram en stor spruta. En bedövningsmedel som stod rakt upp. Och så sa hon, hallå, hårfönen, jag vet nog att du är här. Och sin gömställe. Hörde hårfönen? Det finns en strössel, precis utanför dörren. Strössel som är så gott. Och så fick han syn på spåret av strösseln. Följde det. Men läkaren såg när han låg två stora pölar med jordgubbs och vaniljglass på golvet. Hon tog fram ur sin doktorsväska en kylspray som han alltid har i sin första hjälpen. Och så sprayade hon på pölarna för att kyla ner dem. Krattade ihop dem och formade dem till en farfarglassclown och en lilla röda glassclownen. De hade återfått sin forna glass. Farfar kunde igen göra våffelspruten, glasspinnen och mjukglassen. Och lilla röda glasskramen sa, farfar, var ska du här i kylskåpet så du aldrig mer behöver bli varm? Och på så sätt så levde de lyckliga i alla sina dagar. Er berättelse, förevigad på berätteribolaget.se.